43-23 på Royal College of Music i London, säger det. Finns två fönster till höger om de på bilden. Höger. Okej. Okay. Om de på bilden. Hur tror du de ser ut? Så om vi tittar på mönstren då. Triangel. Triangel där. Sen halvcirkel. Triangel. Halvcirkel. Ser du det? Mm. Så det måste vara lika som den här. Det första. Och den tredje. Så det skulle se ut så här. Exakt samma som de två där.